första riktiga ordentliga fjällturen kommer det här bli. Det är stor utmaning för mitt psyke. Men jag har också mentalt tränat för det här i dryga året. Så vi hoppas att det tar sig. Dit upp ska vi. Jaha. I målet. Det kommer gå fint. Tror du det, Johan? Ja, det tror jag. Ja. Vi tar det pannben. Vi tar det i etapper. Jajamän. Först upp till sjön här. Då är vi typ halvvägs. Ja, sen då. Och sen går vi andra halvan. Ja. Sen åker vi skidor ner. Ja. Vi kanske äter en macka på toppen först. Till Oskar Frick. Jag trodde det inte, va? Ska vi verkligen filma de här bitarna, Rasmus? Det är de här sakerna man vill glömma bort, hur jobbigt det är. De måste vara med. I alla fall betat av en ansenlig sträcka här. Nu närmar vi oss toppen av Rombakstötta. Kom igen nu. Här har vi själva till toppen. Mitt i selfie på gången. Ja, nu är det riktigt här på toppen. Jag är fan rätt stolt, måste jag säga. Det här som börjar titta. Det här kommer ju se hemskt ut på Fish Eye. Med Fish Eye filmning. Roslask. Ha ha!